Hej och välkomna till ett nytt finalavsnittet av Masked Singing Sverige 2021. Finalen, du vet! Ja! Då ska vi verkligen ha lite skoj. Och då måste vi ha lite mer festligare. Vi får se vem som vinner Masked Singing. Ja, enhörningen. Ja. Säger jag. Mm. Vem säger du? Jag tror på osatt maten. Ja, det har jag alltid gjort. Vi får se vem det blir. Ja. Och vilka det är under maskerna. Precis, ja. Vi ska spela och se vem vinner hela. Okej, då. Vem kommer titta på? Nu är det godisatt maten som överträffar sig själv med sitt finalnummer. Du menar med öron? Ja. Ja, så det är spännande att se. Så ditt, mina. Start to smile. Det är så förlåt, Esmen. Nej, jag vet inte. Ja, jag tror fortfarande på Nordberg. Nej, jag tror han är för lång för det. Ja, för det var det jag pratade om, Susie. Ja, jag tror inte. Jag tror faktiskt inte att Norberg det är. För Norberg är lite mer... Kortare. Kortare, ja. Jag tror inte det är han. Om det inte är... Danne? Nej. Va? Danne? Nej. Get away! Är det för det? Den som är. Den som är som en gunny. Som är? Yeah! Blir vi glad. Baby. Baby. Jag har fortfarande ingen aning varför låter egentligen. Nej. Så att... Jag... Men vad tycker du framtiden annars? Det var... Riktigt bra scengeografin på numret. Och jag vet inte vilken låt det är. Nej, inte heller. Låter lite bekant, men ingenting jag känner till just nu. Men ja, bra godisautomaten som alltid. Ja. Alltid. Fast jag tycker nästan var det sämsta så låten har sjungit. Ja, om jag ska vara helt ärlig. Men, ja, det tycker jag. Inte att säga låten dålig, bara... Det är inte en start hade jag inte just den start jag hade förväntat mig. Jag hade förväntat mig lite mer energiaktigt. Så att, ja. Så att, ja. Vi får se hur det är.